Hallå, då ska vi kika på vecka 11. Vill ni se mer om min träning, läsa mer om min träning och saker runt min träning, så gör det på bänkpress.nu. Där är mycket mer om träning generellt också. Vill ni se varje pass och lite mer om min träning, så kan ni bli medlem på en YouTube-kanal där jag lägger ut alla mina träningspass. Och vill ni stötta mig, så kan ni göra det genom att handla hos Tyngre på den här länken. Om vi ska kolla på veckan som har varit då. Så första passet bänkpress. Jag har 5 pass i veckan. Måndag är bänkpress, onsdag är bänkpress, torsdag är böj och mark, fredag är bänkpress, söndag är det böj och mark. Här kör jag på med 22 repare på 120 kilo. Vi ser det jag vill här. Det är att jag ska ligga rakt på bänken. Jag ska också pressa rakt. Jag har haft en tendens att min vänsterarm varit närmare ställningen. Vi ser det lite här, men jag har rätat upp det och det har blivit ganska bra. Det är nog ett problem som jag har löst nu. Det här, jag vet inte vilka set vi ser i ordningen, men vi kommer se 3 set från passet. Vi ser att jag har ganska bra fart här, tycker jag. Det här är ändå några set in. Det kanske är 7:e setet eller någonting. Och jag kör på för så god maskin jag kan. Och jag gjorde de här 10 seten, alltså 10 set med 22 reps på 120 kilo på en timme. Jag är fortfarande ganska fräsch här. Träningen har inte börjat bita på mig. Jag har inte haft så många veckor med liksom hård och rejäl träning, utan det var liksom, så det gör att jag kan upprätthålla ganska gott tempo. Jag blir inte lika mör, jag blir inte lika trött och sliten, men det kommer komma snart. Volymen är ganska hög nu, även om toppvikten är väldigt låga. Men jag har inte haft på mig 160 kilo, så det är bara oj, vilken snabb. Hoppar vi till pass 3 i veckan då. Här ser vi det här jag pratade om, att vänsterarmen, nu rätar jag upp det lite, men spolar man tillbaka. Men vi ser fortfarande att vänsterarmen är närmare ställningen. Det ser man i utlåst läge lite. Nu står kameran till och med så pass snett så det ser mindre dåligt ut än vad det är. Det är att den är lite närmare ställningen. Jag pressar lite dåligt här, ska vi se. Här ser vi inte den här vänkeln, utan jag filmar några set därifrån. Kolla på dem set för att se hur jag ligger. Och när jag inte filmar därifrån, då brukar jag ha någon ifall det finns någon tillgänglig som står bakom och tittar. Det här passet så var det 10 set med 100 kilo, 22 reps. Så som jag gjorde då på kortare tid. Men eftersom jag gör det på kortare tid blir ansträngningen också högre. Så det kan bli jobbigt ändå. Pass 4, marklyft. Här har jag bestämt mig för att jag ska maxa i böj och mark på söndag. Det är på en torsdag alltså. Så jag ska göra 3-3-160 marklyft med bälte och försöka hitta in och komma rätt. Jag hade ju ont i ryggen här, fick jag för en tid sedan. Det onda har gett med sig. Finns tillstymmelse kvar lite på morgonen, men generellt sett så känns det bra. Vi ser här mina tre på 160 kilo. Varför jag bestämmer för att maxa då? För jag vill köra ett program, ett 8 veckors program har jag bestämt mig. Det jag ska liksom helt enkelt köra, det är 2 pass i veckan, så får vi se vad som händer. Ökar någonting? Ja, får vi se. Så jag vill ha faktiska vikter att utgå från. Ett utgångsläge, om så här mycket jag är i knäböj, så här mycket jag är i marklyft. Då kanske vissa tänker, men du kör inte knäböj. Nej, det gör jag inte. Men jag kan försöka unna mig, funkar höften så kan jag försöka unna mig och böja i alla fall de tillfällen jag vill maxa. Och så får jag träna annat däremellan. Så det blir också en liten sån grej. Och det här programmet är väl fullföljade och få data på alltihopa. Och så har jag eventuellt några till som kör det, så kommer det komma ut på något sätt. Kommer komma ut för försäljning när jag orkar skriva i ordning det. Men att få liksom en bra prestation av det. Här ser vi knäböj, 140 kilo med bälte lowbar. Det här är tyngst jag har på i knäböj på jättelänge. Här ser vi profil. Djupet är väl gränsfall där någonstans. Jag kan hålla in händerna smalt nu, axeln tillräckligt bra, så det var ju en förutsättning för att jag skulle kunna maxa. Kan inte ha stången bra på ryggen, jag håller ändå ut händerna i böjen. Så det är jag ju klar för att kunna böja nu. Jag körde lite efteråt också, bland annat benlyft. Här gör jag benlyft med en höftresning där. Då blir det lite tuffare, det blir någon förvariant på dragonflags. Även om det inte blir riktigt hybrid, så blir det någon extra grej där. Så det där trycker jag inte upp med, men jag vill ännu mer upp på skulderna egentligen. För att se, jag trycker inte upp på någon här. Det är lite klent. Det här var ju tredje eller andra sättet, så jag var ganska trött där, för jag hade matat på sättet innan. Men de ser inte alls lika bra ut som jag hoppas mig. Fredag och max är 160 kilo. Här slår jag ett personbästa. Jag vägde 106,0 den här dagen. 106,0 kilo, lättaste på länge nu. Och klara 20 reps. Gjorde också totalt på 5 set fördelat. Och det är samma sak här. Vill man se alla set, vill man höra varje pass kommentarer. Man får även se mycket kanske inför pass, efter pass. Och tankar och kring det, långsiktiga planer. Så är man medlem på kanalen, så får man tillgång till det.
De videorna kommer ju ut antingen samma dag eller morgonen dagen efter. Så 20 reps där i alla fall. Det här får vi se också. Jag tror det här är sista setet. Om jag gör 14 reps är det sista setet. Träningen kan alla läsa om som vill på bänkpress.nu. Ibland ventilerar jag lite mera kring den och ibland skriver jag bara vad jag gjorde. Här ser vi att explosiviteten har tagit lite. Det här blir att tyngsta vikten jag kommer lyfta på inför bänk SM som är den 24, är 180 kilo. Så det blir lite det första gången jag går in i en så pass stor tävling, tror jag lyfter så på så lätta vikter relation till vad jag kommer lyfta på. Här ser vi dala triceps också. Jag gör 7 reps på 70 kilo, vilket är PB för mig. Det är inte jättebra, men det är det mesta jag gjort. Så det är också, nu ska jag släppa den här övningen, ta och komma tillbaka till den sen. Ska vi se för jag kan bli starkare i den när jag kör lite annat. Bra övning, tar, men den slutar ta på mig. Även om när det gäller körde ganska hårt det här passet med den. Där låste jag ut sista. Här ska vi se böjpasset då. Ska vi se, det här är första sättet jag gör. Jag har gjort lite uppvärmning innan, lite utfallsteg och grejer. Men det här är första sättet jag gör med stången på ryggen. Jag kommer inte djupare än sådär, men det här är väldigt djupt för mig för att komma med stången. De sa till mig detta, men det är ungefär så djupt det brukar vara, sa de. Jag lyckas få ner mig lite mer här. Dels för att jag försöker ta mig ner och dels för att vikten på stången är så pass mycket så jag kommer ner. Jag tror den enda reppen jag faktiskt satte mig i djup på, den som faktiskt var, alltså många var så här på gränsen, godkända, osäkert hit och dit. Jag tror redan här på, är 100 kilo redan på nu? Vi fick ingen på 60 kilo, men jag tror 100 kilo på. Här var det lite tveksamheter, men sista singeln då, den satte jag mig ner lite mer på. Då kände jag också att jag följde igenom där, för jag, här ser vi 100, och jag har hoppat lite här så vi får inte se alla. Jag gick i alla fall stången 60, 100, 140, 180 har vi här. Och det här är ju det tyngsta jag haft på ryggen på länge. Så det som kändes bra, trots när man kör high bar som jag ofta tränar, då är det mycket lättare att ha vikt på ryggen, för vikten kommer rakt uppifrån. Här kommer den lite ner från och trycker ner den. Trots det kändes utgång och allting otroligt lätt att göra. Så det var ju lovande och skönt. Här har vi 200 kilo. Det känns bra, som sagt, höften är ju mitt problem. Det är därför jag inte kan träna knäböj. Men det viktiga är att jag inte blir girig och gör massa dumheter. Och jag kan säga nu några dagar efter det här så är höften inte mer bråkig än vad den är. Så det känns jättebra. 200 kilo här i alla fall. Det här är ju, gjort någon grund på 200 och så vidare, men under andra förhållanden. Så det är alltså det första 200-ringen till parallellt eller djup på väldigt länge. Ska vi se, blopp. Och där, som jag säger, ser ju som bäst är jag godkänd, men inte så mycket mer. Här har vi tagit 210. Min svaghet, som de flesta i knäböj, är att knäna faller in och att jag tappar överkroppen. De går ofta hand i hand. När knäna faller in så sticker ofta höften bakom och faller framåt. Jag lyckas ha ganska bra kontroll på det, för när jag tränar så ligger all min fokus på när jag kör böj på mina 100 kilo eller 120 boxböj. Jag lägger allt fokus på att hålla ut knäna, hålla ut trycket och hålla upp bröstet. Och här, även fast det blir väldigt tungt för mig här så jag faller igenom lite, så lyckas jag hela tiden jobba fram bröstet, jobba isär knäna för att ta mig igenom. För annars hamnar man ihop med knäna och faller bak höften och då är det kört. Då kommer man ingenstans. Så 2.10 fick jag med mig. Mitt PB all time är 2.20. Så det är ganska bra. Jag ska säga också att den här dagen vägde 108,8. Det var en fyllig helg. Åt mycket, men det har sagt så snittade jag över 20 000 steg under helgen. Och vi var ute och sprang två gånger samt två styrketräningspass ifall man räknar med fredag då. Men trots det så blåtade jag upp mig. Marken kändes jättebra. Det enda dåliga är att jag har lite hjärnspöken från att jag har ont i ryggen. Och det kommer vi se, för jag har svårt att ta i. Men det känns superbra. Jag tänker att vi kommer ju maxa med bälte här. Och jag tror ju att jag tveklöst kommer dra 2.60. Jag drar 2.20. Lite otajmat med höften, faller tillbaka i gamla vanor. Där höften sticker före, tappar bolltrycket lite. Kanske för jag hade bältet för tajt. Men det ska inte vara några konstigheter. Jag drog in veckan innan jag pajade ryggen, så drog jag 2.60 utan bälte. Tungt visserligen, men jag tror att det skulle inte vara några problem. Jag sätter på 2.60. Grabben skriker här. Sätter på 2.60. Och ska vi se. Det går inte alls.
tar ett varv runt här, tänker ja, men det där är bara mental fail, det är inte att jag inte är stark nog, och det står jag fast vid. Så jag ska ladda på här och dra om lite. Och det jag kommer göra i det här programmet, jag kommer utgå från att jag drar 260 mark, för där sitter min fysiska styrka. Jag vågar inte ta i mer än 90%, och då 90% av 260, det är 235. Eller 232,5 blir det väl ungefär. Så det gör att om det inte är det på stången så släpper det inte. För jag vågar inte generera mer kraft, jag vågar inte ta i mer, för jag är rädd att jag ska få ont. Och vi säger så här att 220 drog jag här innan. Hade det varit för några veckor sedan hade jag inte ens dragit det, även fast styrkan hade funnits där. Så här ska vi se då igen. 260, nej det går inte. Jag tänkte om jag sätter på 240 kanske det kommer med, så får jag i alla fall med något som är mer än 220. Och vi kommer se här att även 240 inte släpper. Och har man sett mig i Dramark förut så kan man döma av farten på 260, så är det ingen tvekan om att 240 eller även 260 egentligen ska åka med. Men det är vad det är, men som sagt jag kommer räkna på det, för det är mitt ärliga max. Jag räknar på 220 och sen bara, ja men så säger att jag skulle dra 280. Men då jag kommer inte göra en ökning med 60 kilo, det är inte det. Men den här videon lider mot sitt slut. Körde lite såna här crossfit sit-ups på glute ham raise, lite stel där i överkroppen, men jag knotar på. Ja, nästa vecka är sista veckan innan SM, första veckan på det här programmet för böjen och marken. Jag kommer inte hålla på med någon, det är ett konjugerat program, så alltså jag kommer maxa i marklyft, och böjen kommer jag köra försiktigt, lite boxböj och så får vi se. Men 8 veckor jag tänkt med. Vill man följa den träningen så kan man göra det i mer detalj på ifall man är medlem då, så läsa på hemsidan, stötta genom handlåstyngre och bla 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 bla. På tyngre kraftsport, ifall man vill in och lyssna där, så är det senaste avsnittet med Anders Axlo, där vi pratar armbrytning som också kommer ha SM samtidigt som SM i styrklyft och bänkpress.